Oh my god, vad länge sedan jag satt här. Jag är såhär fett överhypad idag, jag vet inte varför. Men i alla fall tänkte jag så här, innan vi börjar videon tänkte jag säga till alla er som har tagit studenten redan. Jag vet att det är lite kvar här när vi slutar sista så här tre dagar, två, vad är det då? Det är onsdag, sista torsdag, fredag. Det är många som går ut också. Det är många som har redan tagit studenten och som har gått ut skolan. Så till er vill jag bara säga grattis, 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 för ni har tagit studenten. Ni vet den där lilla sången som går så. Men till er som går ut idag, imorgon och fredag, stort grattis till er också. Och innan videon börjar vill jag bara säga att på lördag kommer ni kunna träffa mig, Joel, Bente, Daniel och Vlad och grannen Alex på Partykungens vad heter det? Partykungens invigningslager sak. Invigningen av Partykungens nya lager på lördag. Så att om ni vill kolla tiderna så kan ni se det på min Instagram, och vill ni se det på Partykungens Instagram så kan ni se det på deras Instagram. Så ni har fått ställa frågor till mig på min Instagram där jag la upp en bild och ni fick skriva frågor helt enkelt. Så att jag har några frågor här i min telefon som jag har valt ut. Ska vi se här om vi går in och kollar här vad vi har läget för... Nej men vi kollar läget vad vi har för frågor, menar jag såklart. Naya is not on fire frågar: det sämsta med YouTube. Och det sämsta med YouTube tror jag... Alltså det finns inte mycket dåligt med YouTube, men jag tror att... det finns mycket falskhet ändå. Det finns jävligt mycket falskhet här på YouTube och... jag tycker det är tråkigt faktiskt. Men utifrån det... så tycker jag faktiskt typ hatet, det är typ det sämsta med YouTube. Jag får personligen inte så mycket hat, men jag känner folk som får jävligt mycket hat. Och om man tänker så här, om jag tar mig själv till exempel, jag fick mycket mer hat när jag var mindre. Och sen nu när man har lyckats och folk bara, ah nice, grattis, grattis. Fast när man är liten, då är man mycket enklare att hata på. Så jag tycker det är fett tråkigt för nya människor på YouTube, de kommer hit och så får massa hat. Det är så här fett tråkigt, helt ärligt. Nyans05 frågar: om jag hade en superkraft, vad skulle det vara? Och den här är faktiskt jävligt svår, helt ärligt. Vi har flyga, man kan vara osynlig, man kan tänka tankar, eller vad heter det? Tänka tankar, alla kan läsa tankar. Men man kan tänka, läsa, man kan läsa folks tankar, det vore sinnessjukt. Men helt ärligt så tror jag faktiskt att jag skulle välja att kunna flyga, tror jag. För då ser man inte... starta så här Victor Aviation och så bara, ah, flyg med mig, jag är framme i New York på 10 minuter och det kostar 50 000 kronor så här. Ta på den jacka, du kommer att frysa lite så här. Det hade varit skitnice. Så jag hade valt att kunna flyga. Bolin Ellen frågar: har du någonsin varit olyckligt kär? Hur kändes det? Det har jag varit flera gånger och det är inte kul. Det är inte kul någonstans faktiskt. Och du är det nu, men jag hoppas att personen blir kär, eller att du går vidare liksom. Jag hoppas att det blir bättre i alla fall. Ayla Lagic frågar: om du fick blanda ihop två olika chokladsorter, vilka skulle det vara? Jag tycker inte om choklad. Jag skulle ta Marabou Yap och... nej, jag skojar, vad heter det? Marabou Oreo! Marabou Oreo och vanlig Marabou. För då får man en Marabou Oreo, och det är Marabou Oreo jag tycker om. Så man blandar med Oreo med Marabou så blir det Marabou Oreo. Så därför tar jag Marabou Oreo och Marabou. Så blir det en super Marabou Oreo 2.0 så här. En idol som du verkligen ser upp till, det är lätt Justin. Han är en sjukt stor inspiration för mig. Man får inte snappa mig när jag spelar in. Då blir det inget kul för mig. Det var din första kyss? Oh my god. Den var lite rolig faktiskt. Så här, när man tänker tillbaka så här, det var fett pinsamt. Jag var tillsammans med en tjej. Det här var, jag var 14. Jag var tillsammans med en tjej. Och så här, vi hade varit tillsammans i typisch en månad. Och så bara så här, ja. Jag sa, jag vågar inte, du vet. Och, oh my god, vad pinsamt det var. Så, här. Så en gång, efter typ en månad så, här, så var vi på så här Subway. Vi så här käkade så här. Det var så här, åh, jag blev så nervös när jag pratade om det så här. Och så satt vi på Subway och så skulle vi så här säga hej då. Så jag bara, så frågade henne bara, kan inte jag få pussa dig? Och så hon bara, jo. Och så jag bara, ah, det var så fucking pinsamt. Oh my god. Så jag ryser när jag pratar om det. Om du kollar på den här videon så här, förlåt för vad jag utsatte dig för. Alltså det där var ju tragiskt, helt ärligt. Har du varit tillsammans med Tovan en gång? Ja,
Det var så här att när vi gick på dagis så kom hon ut där i sina gummistövlar och galonbyxor och hon hoppade runt, plaska i vattnet så här. Hon bara rullade runt i vattnet, bara hoppade, bara sprätta allting. Och jag blev kär. Första ögonkastet, jag gick fram till henne. Får jag chans på dig? Skoja. Nej, jag och Tova inte varit tillsammans. Har du planerat någonting på sommarlovet? Alltså, oh my god, jag har så jävla mycket planerat och det kommer vara sån fet sommar. Ni fattar inte. Dock så får inte jag säga någonting. Men jag kan säga några grejer. Nu ska jag till Partykungen, så jag kommer att vlogga där. Jag ska på Rihanna, kommer att vlogga där. Jag ska på Jocke och Jonas bröllop, kommer att vlogga där. Jag ska på bröllop i Belgien, jag kommer att vlogga där. Jag kommer vlogga fett mycket i sommar. Oh my god, jag kommer att vlogga fett mycket i sommar, helt ärligt. Jag hoppas att ni tycker om mina vloggar, annars blir det kanske lite tråkigt. Men jag kommer att försöka så här blanda in lite såna här videos också. Men sen är det även extremt mycket saker som jag inte får berätta om. Men när jag får berätta om det så kommer jag berätta om det. Och ni kommer att tycka det är skitnice, helt ärligt. Jävlar vad det kliar. Har du någon gång ramlat på stan och någon hjälper dig upp och sen några minuter senare när du ramlar, när du går, ramlar du igen? Det har faktiskt aldrig hänt. Jag vet inte om det har hänt dig, men alltså nej. Sånt där händer väl inte, eller? Eller? Hanna frågar, när förlorade du din oskuld? Och det ska jag berätta för er, att jag förlorade min oskuld när jag slutade nian på balen. Inte på balen. Och mina lärare kollar. Jo, det var på under balen. Ni vet, under balen så här, mitt i balen. Nej, men det var efter balen i nian. Så förlorade jag oskulden med mitt ex. And then we smacky boom, you know, smacky boom, dum-dum-dum, boom. And it was very nice. It was, och så var det klappat och klart liksom. Nej, men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, lämna jättegärna en tummen upp. Lämna jättegärna en kommentar. Och glöm såklart inte att prenumerera. Hej upp! Gör mig snart.